Og nu kan jeg også nævne, du var ved, og ved Umeå. Yes, ved i Sverige, så at ni kommer, vad heter det, få se lite vad vi kommer hålla på med här i Umeå och vad heter det. Så ni får häng med bara, helt enkelt. Så det blir bra. Ni kommer få se i vloggen vad som händer och allting. Så jag kör vi på.